Jag har här en tabell som beskriver en funktion och jag ska bestämma vilket X-värde jag har så att F av X är lika med 4. Så då ska jag titta på hitta någonstans funktionens värde som är lika med 4 och det ser jag här. Där ser jag fyran. F av X är 4 och då går jag upp och tittar vad X-värdet är. Jag ser att det är 2. Så svaret på den här blir då svar x är lika med 2. Det ger funktionsvärdet 4.